En historia skulle jag vilja berätta så tar oss till Kimoby. År 1904 där föddes en flicka, växte upp, hade en klar framtidsvy, gick i skola och fick lära sig att tänka för sig själv. Hade goda vänner och gick tidigt med i Lottas värld, rörelsen. Ryssarnas grepp om landet var hårt ännu då, du var 13 år. Hästarnas hovslag, det ekade när det red in på er gård. Det frågade dig om det fanns vapen undan gömda i ert hem. Visst hade pappa bössor i ladan, men du behöll den vetskapen. Så vet jag att du tar hand om våra
mycket som jag och vill deras bästa. Var de sista orden han till dig sa, inte kunde du tro att han aldrig skulle återvända. I brevet från fronten så skrev han, kulor susar förbi oss natt och dag. Ingen vet om vi ser morgondagen. Det var den 6 mars 1940 vid Viborgska vikens strand. I Nisilahti fördes hårda strider. Det var där din käresta försvann. Det dröjde ända tills 1943, då hade de hittat en man vars dödsbricka avslöjade. Det var ju verkligen han. Det var han. En krigssänka måste hålla stark för barnen så gott hon kan. Så gott hon kan. Tankar, tankar, otaliga tankar, seger var kasten i ankar. Var av en sällare värld finns det mål för er.